Där har vi en liten gruva med lite kol i, världens minst jag har spindlar, jag gillar spindlar. Världens minst ovanliga grej. Det är ingen mineral, är kolmineral egentligen. Jag vet att kol i sig är ju en typ av grundämne om man kollar i periodiska systemet, men det känns ju mer som en råvara eller någonting än ett mineral, eller? Jag är osäker. Kolfiber är ju positivt i alla fall. Det känns lite mer mineraligt med kol då än när man typ tänker kol som ett ånglok som man eldar upp. Det är inte riktigt samma sak. Jag tänker, vi har en kol, en sten, bokstavligt talat det är kol det här, vi behandlar det in med det i brännugnen och tänd eld på skiten in en 2 kilometer lång tunnel och kvävs till döds för all rök som blir. Mysigt med ånglok. Allt är kul att se, det finns massor av brittiska sådana här tv-program där de kör ånglok. Nu säger jag detta som en riktig tågnörd, men inte riktigt ämnat att vara på det sättet. Vi hittade lapis. Men det är alltid kul att se när man kör ånglok på moderna järnvägar. Men då finns det tunnlar. Och då finns det framförallt även broar. Där den här röken plötsligt slutar. Och så kommer det som ett jättestort bollmande rökmoln upp från absolut ingenstans. Oj, kolla här! Jag hittade en spanar. Jag ska bara tända lite, sådär. Vi ser någonting. Kom igen nu, kom hit och dö. Jag är fullutrustad, nu har ingenting satt emot mig. Och vi tar och river den här med en gång sin anledning till att ha den. För då kommer det bara komma massvis av äckliga små spindlar. Mat, positivt. Vi har lite vete, vi har en musikskiva som jag inte kan spela för jag är ingen musikspelare. Och jag har ännu mer musikskivor. Och en nametag, den vill jag ha. För den kan vi ha mycket roligt med senare. Och vi har en bucket också som jag tar någon som helst nytta av. Ge mig den så kan jag ta och äta upp det här senare. Det är typ den andra spanen jag har stött på i hela min Minecraft-karriär. Okej, inte riktigt. Men inte långt därifrån heller i och för sig. Så där. Lite mer järn. Se, vart mer... Nej, här har jag ingenting att göra egentligen. Wow, creeper! Hej på dig då! Jag hatar creepers. Det gör vi allihop. Så där, tack för att det försvann. De borde ju inte vara utrotade i det här laget. Kusliga ljud där, va? Och framförallt gravel är jobbigt för att det är svårt att navigera i tunnlarna när man har gravel överallt. I och med att de ramlar ner som de brukar. Så där, tack för att du släcker. Skit igen. Det där är ljudet från en creeper som ramlar ner. Och jag vill inte att det ramlar bakom mig och dör. Kom igen nu. Vart är du? Ja, där är han. Okej, han är gott för var. Kan vi ta oss lite mer järn så länge? Positivt. Det behöver vi. Annars är det bara lapis kvar, tänker jag mig. Och om vi har tur med diamant. Men det kommer vi förmodligen aldrig någonsin se röken av. För i mån av järn så har vi typ 2 stacks redan. Om man räknar in det som håller på att smälta borta. Och det borde vi göra. Grottsystem. Grottbjörnens folk. Grottsystem. Grottsystem. Jag tyckte jag såg en zombie där borta alldeles nyss. Men det gjorde jag inte. Nope, ingenting där. Äta lite bröd. Det börjar se lite ravinigt ut nu, men det gör det inte alls, det ser jag. Eller? Jo, det ser väldigt ravinigt ut. Och om vi ser någonting ljus någonstans så... kan jag stoppa lite nu? Jag har någon som skjuter pilar på oss. Ja, från andra sidan där. Jag tänkte nästan säga att jag låter honom hållas, men jag kan inte riktigt göra det nu när jag skjuter på mig som en sån här idiot. Då är jag tvungen att gå dit och rätta till detta. Sådär, här kommer en superhjälte. Skit i helvete! Vänta, jag har mina händer upptagna just nu, jag kan inte... Sådär, vad har jag gjort? Jag vill inte ramla ner, Var tog han vägen? Jag vet inte, men jag är borta på hans plats. 2 raviner! Eller så är det en som går runt i ett U. Jag tror inte han kunde göra det här spelet. Så där, bort med dig. Alltså Minecraft har en väldigt intressant sak i sig som jag gillar väldigt, väldigt mycket. Och det är egentligen den skärmen, den enda skärmen kan man säga, men det absolut bästa med Minecraft i min mening. Och det är just det att karaktären hanteras på ett sådant bra vis att man typ, jag vet inte, det känns som att man nästan är där själv. Det låter jättefånigt säga på det viset, men när man spelar Tekkit exempelvis, om man ska hälsa på någon i deras, innan storstegen, hus eller bas om man så vill.
springer fram och tillbaka och man kan liksom hoppa runt och man rör sig på alla möjliga fräcka vis. Och jag tycker att det känns så naturligt på ett sätt att röra sig i Minecraft att det egentligen är så nära man kan komma en simulering av absolut ingenting. Men på när att du bygger en stad, massa hus i, så kan det låtsas att ni bara bor där och inte gör någonting mer. Ni kan inte bleka The Sims som ni vill. Och det är som gör Minecraft så ofantligt charmigt faktiskt. Även om jag inte spelar så här jättemycket mer längre. Men det kommer att gå i omgångar egentligen. Jag menar, nu har jag ju typ kört Minecraft 20 timmar den här veckan. Bara för att visserligen för den här videons skull. Så räknar jag in Feed the Beast där också. Ska se här om vi kunde hitta någonting kul i närheten av denna kanske. Finns det någonting bakom? I och med att det är en grotta då. Kanske kan gå ut där, men det kunde man inte. Och det var också onödigt. Vi går och tar den här lapisen då. Och så går vi och hämtar resten av det vi ska ha. Obsidian och ontsvajter och allt sånt där. Här kan vi ta obsidian. Pum, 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 pum. Super! Gör vi inte just nu. Vi är nyktra idag. Så jag kollar så att det är någon typ av skit under där. Det är det inte. Suveränt. Vi behöver obsidian. 10 stycken block till portalen. Så det här kommer bli det roligaste jag någonsin ser. För jag får med obsidian ta typ 20 sekunder att mina. Eller något sånt där. Jag skulle kunna ta 10 på detta egentligen. Men jag får med det ta runt 20 sekunder. Och vi ska ha 10 block av det. Plus 2 block. Nej, för mig 4 block till för enchantment tablen. Så det är 14 obsidian block vi ska ta och mina runt här. Och är det 20 sekunder per block så kommer det här ta en liten stund. Min matematik är inte tillräckligt smidig för att räkna ut det snabbt där igen. Men det är i alla fall 200 sekunder för de 10 första blocken. Och sen ungefär 80 sekunder för de andra. Så 280 sekunder. Vilket är nästan 5 minuter vi kommer spendera på att stå och hugga stenbitar här. Så vidare inte det går fortare än 20 sekunder. Vem vet. Med lite tur gör det ju det. Jag räknar ju inte riktigt om man säger så. Men oj vad roligt vi har när vi tar obsidian. Oj. Vattenpaus. Oh! Fick jag den? Yes. Jag är lite orolig nu när det kommer till lava av diverse orsaker. Jag kan gå närmare in på varför, men det vill jag inte. Så där kan vi göra också, varför inte? Där var dum med det, inser jag just nu. Men jag kan göra på det här viset. Sådär. Jag kunde göra på det viset som jag hade velat, men det skiter vi nu. Sådär. Jag tror att den här är tämligen safe. Med betoning på tror. Och saknar man tro så saknar man allt. Som, vad är den heter nu igen, den killen? Åh, klassisk gubbe. Jag har redan nämnt honom tidigare i andra videoklipp. Åh, han som hatade hårdrock. Så vad var det nu igen? Ni får gärna någon av er ta reda på honom, känner väl. Fast en svensk typ tv-evangelist kan man nästan kalla det. Som hatade hårdrock med passion. Som hävdade att Wasp betydde We Are Satan's People. Vilket det säkerligen också gjorde någonstans. Och det var ju farligt. Sån musik kan vi inte lyssna på, eller hur? Dagens ungdom blir helt försnead. De ska lyssna på fina saker som Sven Ingvars och Ernst Hugos och allt vad de heter. Så där. Bengt Sölvestra var sånt som heter också. 11, vi har 3 bitar kvar. Jag tror inte vi har gjort detta i 5 minuter än egentligen. Välkommen till AC3 förmodligen. Oh! Ja. Det där kunde gått illa kan man säga. Jag var väldigt nära på att ramla ner i det där hålet. Vill man ju inte ramla in i hål. Herregud, igen. Den tabben har gjorts en gång. Vi behöver en till nu så är vi färdigt för idag egentligen. Så vad heter den här lapisen också? Var den ute på vägen? Så är vi färdiga. Kom igen nu. Ge mig. Fint, vi är done med obsidian. Vi ska ha flintens stil också, men det har vi ju indirekt redan. Vi behöver bara crafta det. Och där har vi lapisen. Oh, vad är det här för någonting här nere? Diamant kanske? Nope. Men någonting rök. Jag trodde det var lavan i och för sig. Jag är orolig nu för de där stenarna som gråsågarna kom ut i rök också. Jag tycker F... Nej, det är stenar. Är det fusk kanske att använda F3? Jag vet inte. Jag tycker inte det. Det är inbyggt i spelet. Då är man fullt tillåten till det.
Lapis har vi där uppe. Dags att gå upp och hämta dem. Det är även svamp här, men svamp är någonting jag inte ätit sen jag spelade på Reddit PvP till och med för många år sedan. De är fortfarande kvar. Än en gång. Nej, jag tror inte ens lavan var i närheten av mig där, men det känns helt fel. Jag tänker inte chansa. Jag tänker inte börja om en tillgång kan jag säga. Så där, ge mig lapis, ge mig lapis. Vi har 14 XP, det är jättebra. Kan vi krafta i alla fall någonting? Så! Hur mycket har vi? Lapis 18, det räcker. Vi har obsidian 14, vi har 5 stycken diamanter kvar. Vilket är alldeles tillräckligt egentligen. Så jag föreslår då att vi börjar bege oss tillbaka till vägen upp nu och bygger våra netherportal och lägger undan de viktiga sakerna så att vi slipper ha de liggande framme. Hur mycket skada den här förresten? 3-5 i attack den här lilla yxan. Pickaxen. Vilket är inte lika mycket som mitt svärd, tror jag helt ärligt. Nej, 6 attack. Ja. Sexig attack. Så kan det också vara. Världen är som sagt väldigt oberäknelig. Här borta har vi någonting. Ja, kol. Jag inte riktigt det jag hade önskat, men... Guld. Och det är nog enda sammanhanget där man kan kolla på guld och bara störna ut. Bara, nej, inte mer guld. Väldigt bra om man ska Minecraft Railstock, men inte annars. Tror jag inte. Jag minns när jag började spela Minecraft så var det mycket snack om att guldvapen skulle vara de kraftfullaste i spelet typ, men de skulle inte hålla mer än typ 4 slag. Åh, fick musik igen, vad trevligt. Jag har ingen aning hur sant det där är dock, men det är inte säkerligen helt omöjligt. Nu när jag kan se hur mycket han skadar, det kan man inte göra för. Vi gör så här, vi tar de här grejerna och sen beger vi oss tillbaka. Så ska vi ta och bygga våran netherportal. Och för de som kollar på Marcus med Minecraft-videon så vid det här laget så har vi bara snabbt klippt bort när vi har byggt portalen. Så. Men ni kollar på ett helt jäkla spel! Och med det så ska ni faktiskt känna er väldigt glada för att det innebär att mer pengar går till insamlingen. För jag nämner titeln på det här långt oftare än vad jag gör i Marcus spelar-videon. Apropå den förresten. Den finns fortfarande. Jag har inte nämnt den sådär jättemånga tillfällen. Så jag kan förstå att ni kanske börjar fundera på om den verkligen finns kvar. Men det är ingenting att oroa över. Den fortgår. Alla pengar som sagt som den här kanalen drar in under 2015 går raka vägen till cancerfonden. Utan några som helst mellanhänder. Mer än mig själv då. Och ja, det kommer även fortgå. Det är första gången jag säger detta nu, men jag kommer fortsätta med detta under hela 2016 också. Det har vågat egentligen, jag tänkte bara säga för till maj eller egentligen, men till maj 2017, till mig till mars 2017 kör vi på. Fram tills dess så kommer alla pengar när kanalen drar in gå till cancerfonden. Så vi fortsätter, vi lägger på ytterligare ett år. Hurra, säger alla förutom min plånbok. Indirekt är det här ändå en donation från mig eftersom att det här är pengar jag skulle fått innan och kunna lägga på viktiga saker som kameror och datorer och dataspel och sånt. Men jag kan leva med det. Jag tror nog inte att jag skulle sakna det. Det är inte jättemycket pengar. Just nu är det jättemycket, det behöver man ska aldrig säga det egentligen. För vissa är det här så otroligt mycket pengar så att det är löjligt. Och för andra är det inte jättemycket pengar, men jag tror nog, alltså det här är pengar jag ändå inte skulle haft annars, tänker jag, om inte YouTube-kanalen har funnits. Så att just nu är insamlingen uppe på någonstans runt, jag vet inte riktigt, några tusen i alla fall. Jag har inte betalt in allting, jag tror jag har betalt fram till oktober hittills. Och lite solnosburkar och sånt har kommit in också. Men annars tror jag egentligen att vi ligger någonstans på... Kan det vara 5000 kanske? Om vi har tur. Ja, vi säger 5000 i alla fall. Så får vi se ifall det stämmer senare. Och vill ni också så länge skänka en slant. Vilket jag varmt kan rekommendera att göra. Kan ni må lite bra själva. Om ni känner att ni behöver göra det. Nu hinner jag att ha någon kista där. Det var ju väldigt irriterande. Det är väl ljust ut va? Testar. Kan jag sova i min säng? Nej, inte idag heller. Vi går ut och hugger lite ved. Det gör vi innan vi beger oss bort till Nether. För ved kommer vi likförbannat behöva senare.
Nu trodde jag att jag hade pinnar också, men det hade jag inte heller. Det var ju väldigt smidigt där. Ja, ja, skit i det. Ge mig den där igen. Ouch! Och du håller på där. Och ja. Vi går upp och hugger lite ved. Och än en gång har jag glömt av vad jag ska säga. Ja. Några tusen i alla fall insamlingar på. Och vill ni skänka pengar också, så går det att gå till kanalsidan. Så står det en fin stor länk precis under bannen dit folk normalt brukar ha adressen till sina personliga hemsidor eller sina Patreon-sidor eller sina webbutiker och så vidare. Där står det för min del just nu och i år, skänk en peng till cancerfonden. Och så finns det en länk ni kan gå till där, så kan ni skänka allt ifrån en krona upp till hur mycket som helst. Men det är återigen inga krav. Jag tänker inte på något sätt kolla på er och säga här ska ni skänka pengar, eftersom att jag vet mycket väl att min största målgrupp inte är Sveriges mest köpkraftiga människor. Så ni gör ert goda genom att helt enkelt bara hänga kvar här och kolla på när jag sitter och spelar Minecraft. Genom alla dessa reklamer som rullar innan och efter. Nej, det rullar inte några nu, jag tänker efter. Jag har ju stängt av de reklamerna för jag tyckte de var så otroligt jobbiga själv. Efter videoklippen rullar det säkerligen några. Men inte innan. Jag faller lite på nya videoklipp. Efter en vecka och sådär så brukar de dyka upp ibland. Och YouTube har själva lagt till så att det liksom kommer. Av någon anledning, får inte varför, men de fixade och donade så att jag började ha reklam på mina videoklipp vid något tillfälle, vilket var fruktansvärt irriterande. Vad var det jag skulle ha för någonting nu? Jag skulle ha en yxa, var det, ja. Av järn, det finaste stål. Eller järn, rättare sagt. Det är inte stål överhuvudtaget. Där vill jag också ta och kasta ut lite sån här skit. Cobblestone. Okej, jag vill inte ha tillbaka de grejerna. Där. Cobblestone. Bort. Andesite. Tänk vad det är för någonting. Där. Enemy cobblestone. Gravel. Cobblestone. Lite cobblestone vill jag ändå ha kvar. Granit vill jag inte ha. Det där. Ben. Vi har två pilar och vi behöver 100. Hurra, verkligen. Vi kommer ha hysteriskt roligt senare i spelet. Men vi har tillräckligt med saker och ting för att kunna bygga oss en liten kista nu i alla fall, så vi kan ta och lägga våra saker och be oss till The Nether. Dun dun dun. Ungefär. Det här kommer gå smidigt, tror jag. Jag tror egentligen att när jag hämtade mina blazers förra gången så tog det max 10 minuter och sådär. 15 kanske. Men med tanke på hur det har gått den här omgången, så känns det som att förra gången jag körde så gick allting väsentligt lättare, och den här gången dör jag hela tiden. Och jag inser just att den här meningen inte makar mycket sens överhuvudtaget när jag pratar på ren svenska, men jag tror vi kan leva med det. Den kan stå där och smälta så länge, jag behöver inte så mycket. Vi ska ta och ge oss själva en liten sån här och lägga skit i. Och nu inser jag att jag faktiskt hade kunnat bara sno en av dem borta från den här dungeonen som fanns där. Den kan vi lägga kvar, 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 den bort med dig. Vi behöver inget järn, vi behöver inget redstone, vi behöver mat, behöver faktiskt lite grann. Vi sparar på det där. Kol behöver vi inte, vi behöver inte diamant, vi behöver inte rotten flesh, vi behöver inte seeds. Vi behöver den där, för att jag vill inte, vi kan lika använda upp den. Lapis lazuli behöver vi inte, den där behöver vi inte heller, den där kan vara väldigt bra att ha. Och vi, den börjar brinna här. Jag tror inte att det kunde börja brinna på kisterna faktiskt. Jag tror de var flamsäkra. Det har väl ändrat sen sist. Sådär. Vi behåller lite kobbel som kan vara bra att ha. Då så, dags att bygga vår portal. Fusk, fusk. Ska vi göra. Sen ska vi bygga där och där med cobblestone. Varför använda mer material än man behöver i onödan? Se ut där. Och så en där. Två där uppe. Och så där, där. Portalen är färdig. Woohoo! Låt oss göra våran flintens stil. Men jag la mitt stil här borta, så vi måste ta lite sånt där. Jag förväntar mig inte att dö i Nether ändå. Nu är jag osäker att du spelar det ser ut för stunden. Jag tog inte mot gravel heller. Eller flint rättare sagt. Så där. Jag förväntar mig inte att dö ner i Nether heller. För att så länge man inte dödar grisarna så är det liksom ingenting där som kan skada direkt mycket. Gasten skadar nästan ingenting. Blazen skadar inte jättemycket, men den skadar. Så det är ju visserligen någonting man bör se upp med. Men helt ärligt så är det ganska harmlöst där nere. Då så, alla beredda. In i Nether. Och nästa nivå av spelet. Ooh.
Då så. Jag är ingen fan spelar in nu. Det är lite osäker på att säga någonting eller inte. Download och train. Jag tror de spelar in. Gör det? Kanske. Då var vi i Nether. Snart i alla fall. Det är verkligen inget ljus här överhuvudtaget. Hallå? Okej, nu är vi i Nether. Vi var uppehållningen för fina för att kunna komma in i den normala vägen. Obligatoriskt kolla vilken höjd är vi på. Vi är 14, vi är nog jättelångt ner. Tror jag. Jag är lite osäker på detta nu här. Men jag har för mig att Nether är lika högt som gamla Minecraft var. För där var Bedrock nämligen. Och detta innebär att om vi ska gräva oss uppåt nu så finns det väl en risk kanske att vi hamnar direkt i en sån här stor lavasjö. Och det är det nog ingen av oss som vill göra egentligen. Bara för att då kommer vi dränka oss själva i lava. Det är inte så jättekul. Så det vi ska göra nu egentligen är att vi ska hitta den här stora byggnaden där... Ja, där Blazen finns. Jag ska inte göra sådana här ljud heller egentligen. Bara för att... är det någonting jag fått lära mig den hålla vägen? Ja, vi har lava om för oss. Så är det att det där sabbar inspelningen något så kopiöst. Så jag får försöka gräva oss bort här nu tills det inte är lava längre. Någonstans runt omkring oss. Det tråkiga är att det förmodligen kommer vara lava över oss hela tiden. Eller? Nej, men nu, det droppar lava där. Men inte här. Jo, men nu, där droppar också lava. Där droppar också lava. Skit. Vi får gräva hit bort tills det slutar droppa lava då. Så det här är ju ett bekymmer. Med att spana långt ner i Nether, om man säger så. Oha, vad kul! Vi har lava under och över. Hysteriskt. Ja. Waterbucketen vill jag nog ha kvar. Waterbucketen. Jag kommer från Lidköping. Jag har en waterbucket. Åh. Ni har den bästa dialekten Östergötingen. Det säger jag. Det är absolut skönaste man kan höra. En riktig Linköpingsbå. Jag gillar att äta upp mina korvar. Jag har ingen fan att säga så egentligen. Jag är ingen dialektalmästare direkt. Men jag vet att man säger grillkål eller briketter. För riktigt... Har du slutat droppa? Nej. Eller? Droppa det här. Jag ser inte. Ja, det gör det säkerligen. Så frågan är hur långt bort vi måste dra. För det här är ju liksom som deras hav. Det kanske är lava överallt här. Och det är lava här nere också. Skit. Jag tog mitt netherrack vägen. Så. Jag ska inte göra sådana ljud så här. Det är samma. Det funkar bra. Vänta där. Ja, så allt hänger nu egentligen på hur snabbt vi kan komma bort ifrån den här jävla sjön som vi är under. Om det ser ut nu så verkar vi knappt kunna komma bort från den. Det har inte droppat mycket från taket nu. Om det bara är en sån här uppdateringsgrej. Så är det lite omöjligt att vi faktiskt kanske eventuellt har möjlighet att gå upp nu. Nej, det borde ha kommit droppa för taget vid det här laget. Okej, chansning. Oh, super. Fuck, okej då. Det droppar för taget här nere istället. Det var ju så mycket värt det. Eller, droppar det där? Ja, det droppar överallt. Vi har kommit upp en nivå. Woho! Vi närmar oss i alla fall kanske fastlandet då. Med lite tur. Sådär då. Hur har vi det? Jag har inga facklor kvar. Det får jag göra på det här viset. Det droppar på taket här borta. Och det droppar inte på taket någon annanstans, va? Droppar det där? Ja, det gör det. Men vi närmar oss i alla fall. Det är positivt. Sådär. Är det med dropptakning? Takdroppning? Dropptakning. Ja, ingenting där heller. Ja, nu närmar vi oss. Okej då, nu närmar vi oss inte alls längre. Åh, skit, det rinner så mycket fortare här än vad det gjorde. Det känns som det rinner mycket fortare här än vad det gjorde i den vanliga världen, så att säga. Skit. Eller som Gordon Ramsay alltid brukar säga, fuck me. If you insist, som man alltid svarar då. Där lägger vi dig.
för att gå runt den här pjäsen. Ah, det är lava där också naturligtvis. Men vi närmar oss i alla fall. Jag tror inte att det skulle gå upp här nu om vi inte hade närmat oss någon typ av land. Så här är det rätt bra ut här. Jag ska nog göra så här att Netherrack är lite närmare. Oops. Inte kasta min spade. Men nu låter det verkligen mycket... Nu låter det som att det verkligen är... Skit! Helvete! Det låter som att det är rätt mycket lava här. Bubblar ganska kraftigt och våghalsigt. Lava där också kanske? Nej, det är det inte! Eller? Jag vågar testa när jag står direkt under. Nej, det var det inte. Lava där då. Jag råkade skjuta en ovanför. Nej, men det verkar rätt lugnt nu. Yes, okej. Jag tror vi har blivit befriade ifrån lavan. Yes, det är vi. Vi är helt ute. Woho! Ja, vi var mitt under stor lava. Jaja, då så. Nu vet inte jag vad som har hänt här, men förr i tiden skulle man göra så att det inte var så där suddigt på långa avstånd i Minecraft. Jag har ingen aning vad det är som har hänt nu, men jag kan inte bli av med det där. Så att om man står i sidan ska man se lite längre. Och det ser ut som att det står fyrkantiga pelare långt där borta. Så vi ska helt enkelt bege oss härifrån, tänker jag. Och med lite tur kunna komma in till det här stora fortet som finns här någonstans. Annat positivt är att vi har fått några ghasts ännu. Vilket är jättebra egentligen. För de är inte så farliga egentligen. De var fruktansvärt irriterande egentligen. Nej, men herregud, de skjuter sina bollar på en hela tiden. Och Netherracket som har en förmåga att gå sönder bara man kollar på det. Faller ju i bitar verkligen. Så egentligen ska man typ bygga det här av någon typ av cobblestone eller någonting istället som har en bättre blast resistance. Vad nördig jag var där. Det där ser ut... Men herregud, det är ju redan här. Vi behöver inte gå långt alls. Jag skulle locka tänt eld lite så att jag visste att det var där borta någonstans som en ingång är för att komma hem sen, men jag tror nog att jag förstår det där själv. Som att hugga sig in kanske, som att bygga sig ett torn rätt uppåt. Bygga lite mer bredare här så att det behöver ramla och dö. Jag skulle haft lite mer ljus med. Men åh, skit! Varför gjorde jag så? Varför gjorde jag så? Bort! Jag kan inte ens äta mig bort från det här. Evigt dumt att vandra i döden. Nej, vi får ta och hoppa upp här då. Och hoppas att det blir bra. Så då. Okay. Du, jag har ett problem, inser jag just nu. Jag tänker gå in av den enkla anledningen. Mitt problem just nu grundar sig i att det där låter som att det är en blaze här utanför. Jag är osäker på någon låt, men jag får med det sådär. Och skulle jag stå på den där och kommer en blaze, så flyger jag rätt ner och ser det, tack och gör Marcus, det är lava här under, du kommer inte leva mer. Yes, vi har en blaze spawner precis ovanför och vi är i stort sett döda. Vad är det här för någonting? Stopp lite nu. Vad fan gör du här? Nu har jag stött på saker jag aldrig sett innan. Ett svart skelett. Och framförallt då ett vitt skelett som inte ens hör hemma här nere. Och mängder av blazes. Det här är nog inte så lätt som jag trodde det skulle bli. Går det bra med ett äpple?